fucking crazy. He's driving. Jag vet inte varför jag pratar engelska, men han kör fort så in i helvete. Stigen alltså, jag tror inte det är sant vad fort han kör. Men han gör det riktigt bra. Jag förstår inte riktigt om man kan köra den här bilen så här fort. Jag körde den precis innan honom. Jag vet inte, då körde vi inte så här fort. Helvete! Jag tror inte ni förstår hur snabbt det går mot den här kurvan. Yes! Det går jävligt fort helt enkelt. Om jag inte var rädd innan så är jag det nu. Och nu åker skärmen ner. Det är prestanda på de här bilarna, det kan man väl lugnt säga. He's a very good driver. Yes! Ja du, så här kan man också köra bil. Det kan man väl lugnt säga, jag vet inte om det är den behagligaste turen jag har varit med på. Mamma, I'm alive. Alive and kicking. Thank you. Det roligaste är att han säger ingenting.